down. Hörru, ska du ha svårt att du måste pappa här med kameran? Åh, dålig koppling. Det är en rem som slider. Nu är vi liksom färdigt tydligen. Vi har bott på en timme så norr kommer inte mer. Inte riktigt en timme, men. Nej. Oh. Crazy eye. Att ta puss i mitt. Ska du vända dig? Men det blir trångt i soffan. Ja, det blir trångt. Ska jag flytta ut det lite då? Så. Nu kan du vända dig. Åh, har inte ditåt mig.